Det var lite nervöst. Min första SM-final. Så att jag blev alltid lite spänt. Och också när den spelades, halva spelades igår. Och sen resten idag då. För att det avbröts på grund av mörker. Men ja, jag känner Isa väl då. Så att det är klart att det är lite jobbigt också att möta en bra kompis. Men ja, det kändes ändå ganska bra. Jag tycker jag höll nerverna hyfsat. Och bara körde mitt spel. Ja, det är det avgörande för. Ja, men att jag peppade mig själv och höll mig till min gameplan bra. Ja. För att lära känna dig lite bättre, vad har du för förebilder? Men på killsidan så gillar jag Djokovic. Tycker om hans spel, att men bra baslinjespel och ja, men han kämpar till sista boll liksom. Och, ja, tjejsidan, alltså det är många, men jag tycker att sådana som Kvitova, hon beter sig jättebra på banan. Och, ja, det finns många som är bra förebilder. Det låter som du kollar mycket på tennis. Ja, jo, men det gör jag. Det är kul. Du, sen viskade en fågel i örat här på mig under matchen att du byter klubb nu från Pixbo till Ullevi. Vilka förväntningar har du inför det? Ja, men bra partners att träna med och ja, men mina tränare från Ullevi har redan kört lite där. De är väldigt bra och engagerade och det finns många att åka på tävlingar med och så. Så att jag ser fram emot det mycket, men det är också lite ledsamt att lämna den gamla klubben som jag har spelat i hela mitt liv innan. Lycka till! Tack! Sonja Roth, gratulerar! Tackar! Ett presentkort så. Tack! Lite päls. Tack så mycket. Och sen här också så har vi även en bilnyckel. Som ska få. Vi ska få nyttja en Ford Mustang Mach-E, den här biten som står ute. Och en vecka under hösten. Ja. Om inte du har körkort så får pappa köra ute. Ja. Ja. Ja, men tack. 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 Har du körkort? Jag förlorar i september så att det är om ett tag. Eller? Ja, men det blir ja.